Nu står jag här vid Normandie i norra Frankrike. Och här nere vid havet, 1944, den 6 juni 1944, nere vid stranden här, landstigde tusentals soldater. Och många av dem dog. Och det är därför det är så många kors här. Det är gravar från de soldaterna. Ni ska få räkna lite grann på det här. Och vi kommer prata mer om vad som hände här och vad det ledde till i skolan. Och det går som vanligt in på filmkollen här nere för att svara på frågorna.